Hej, imorgon kör vi alltså igång Bingolott igen. Nytt för denna säsong är att vi har massa fler vinster, hur mycket som helst. Vi har artister som kommer hit imorgon, Tommy Stil, Jessica Folker, Lillbapp, så de kommer stå på den nya scenen som är här borta. Så där de bara, fast den visar vi kanske inte än. Kom tillbaka där. Den visar vi imorgon naturligtvis. Vi har superchansen. Det är alltså ett hjul som är 10 meter högt. 20 då. Kom tillbaka. Det får ni se imorgon. Vi ses då. Hej.